Så, leche. Gott med leche. Där. Där. Torka upp så. Så, pappa torkar upp. Äta själv. Äta själv, Ruben. Leo. Aua. Aua, okej. Så. Tungt. Au. Vill du ha mer aua? Aua. Mer aua, okej. Pappa hjälper. Så. Så nu, äta själv. Pappa. Nej, gubben, äta själv. Pappa. Låt pappa göra. Okej. Vänta lite. Så. Så. Pappa. Aua. Oj. Och nu är det lite mjölk. Leo. Kom igen nu. Gubben, kolla, det är lite kvar. Åh, hej. Nej. Leo. Titta vad du gjorde. Vänta. Snälla gubben, ät lite till bara. Bara lite till. Lite till bara. Och sen ska vi leka. Okej? Gott. Och hej. Nu kör vi. Blir mätt på all vatten och mjölk. Ja, sen gubben. Leo. Är du mätt? Okej. Där, kom. Bara torka upp. Torka så. Torka.